Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens virkningstutorial så ska jag visa er hur jag har virkat den här härliga alpaka-sjalen. Det är en triangelsjal och mönstret är väldigt enkelt, men det som är speciellt är väl det här garnet. Som ni ser så har det ett antal tussar eller bollar eller vad man ska säga som upprepar sig och som har gett det här mönstret väldigt originellt utseende. Och själva garnet i sig är ganska tunt och jag har dessutom använt en ganska grov virknål. Dessutom är det här dubbelt garn. Så slutresultatet är väldigt fluffigt och härligt, passar perfekt till våren när det fortfarande är lite svalt ibland. Så häng kvar så ska jag visa er hur jag har gjort. Då har vi själva garnet här då. Alpaka Vibes heter det. Och färgen skulle jag väl närmast beskriva som någon slags nude rosa eller svagt persikofärgad färg. Och det är 40% alpakaull, 37% akryl, 20% ull och 3% polyester. Och själva garnet, själva tråden här, den är lite ljusare i färgen. Jag ska öppna nystanet här så att ni ser hur det ser ut. Här har ni för övrigt artikelnumret om ni vill hitta just den här färgen. Det är en 5 mm virknål som ska användas, men till det här projektet så ska jag använda dubbelt garn och då blir det också dubbel virknål, så 10 mm virknål. Och nu kan vi då ta oss en närmare titt på garnet här. Så som sagt, det är en tunnare tråd som är ganska ljus i färgen och sen kommer de här ulliga små delarna liksom, som egentligen, för jag sa tussar i början, det ser ut som tussar när vi gör det här mönstret för att det liksom blir ihopsamlat till små bollar. Men på själva garnet så är det liksom en längre bit som är ullig bara skulle man kunna säga, några centimeter. Det var också därför jag valde att göra dubbelt garn, för att jag ville att de här tussiga delarna, att de dyker upp oftare så att säga. Vilket de då kommer göra om jag använder dubbelt garn. All right, nu ska vi i alla fall sätta igång. Jag har laddat upp här med dubbelt garn. Och vi ska börja med 5 luftmaskor. Som ni ser så är själva tråden lite spiralformad. På något vis. Här får vi redan den första tussen. Som ni ser så när jag virkar så samlas det liksom ihop sig till en tuss. Så det är liksom inte utspridet som det är på själva garnet. Okej, vi har ju 5 luftmaskor och sen så backar vi och gör en stolpe i den första maskan. Och vips så har vi fått som en liten ring här. Och det här blir då spetsen på våran triangel. Sjal. Så det som vi virkar nu kommer då att bli rad 2. Så vi börjar med 5 luftmaskor igen. Sen ska vi vända på arbetet och så går vi ner i den här ringen som första raden består av. Och där ska vi bara göra en fast maska för att hålla fast. Så nu har vi en till ring här. Nu ska vi ha 3. Inte 5 utan 3 luftmaskor. Och sen ska vi avsluta med en stolpe. Det motsvarar ju då 5. Så vi gjorde 5 först, sen var det fasta maskan. Och höjden på en stolpe motsvarar ju 2 luftmaskor. Så det blir ju samma sak som 5 luftmaskor. Så nu har jag 2 rader här. Som består av de här håligheterna. Som hålls ihop av en fast maska där bara.
ny rad och 5 nya luftmaskor. Och jag kan ju avslöja redan nu att varje rad kommer påbörjas med 5 luftmaskor. Vi vänder igen, går ner i den första öglan här med en fast maska. Sen har vi 3 luftmaskor. Vi tar oss över till nästa ögla och då blir det fast maska igen där. Oj, där var det en tuss i vägen. Jag får försöka sätta fasta masken lite på sidan av den där. Sen har vi 3 luftmaskor och avslutar med en stolpe. Så varje ny rad ökar alltså med en sån här ögla. Så där, nu har vi rad 3 klar här. Så vi börjar alltså varje rad med 5 luftmaskor. Sen gör vi en fast maska då i var och en av föregående rads hål eller öglor eller vad vi ska kalla dem för. Och så länge vi är inne i raden så är det 3 luftmaskor hela tiden. Och sen allra sista, då är det alltså 3 lösa maskor och en stolpe. Så väldigt enkelt. Och vi ska fortsätta på det här viset. Som ni ser så upprepar sig de här tussarna ganska ofta. Och det var ju också lite det som var meningen. Så trots att garnet är väldigt tunt så blir det ju väldigt fluffigt och ulligt då med de här bollarna. Och någonting som kanske inte framgår i videon. Det här är också otroligt lent och mjukt. För det är ju alpaka ull som vi håller på med. Så den är otroligt skön. Här ser vi då att våran triangel ökar och ökar. Och ni kan ju göra den här så stor eller liten ni vill egentligen. Jag kommer hålla på ett tag till här i alla fall. Och jag återkommer när jag börjar närma mig slutet. Nu har vi kommit en ordentlig bit här. Jag är inte klar än. Men jag vill bara visa hur det ser ut när det liksom blir lite större. Så nu har ju den här blivit rejält fluffig faktiskt. Med alla de här tussarna. De är överallt. Mer än vad jag väntade mig när jag såg garnet måste jag faktiskt säga. Så här ser den ut. Det är ju en triangelsjal, men så här ser den ut om jag liksom rullar ihop den. Så ni kan tänka er effekten när man liksom har den runt halsen. Så den är ju lätt och luftig, men ändå lite värmande liksom. Okej, nu är jag i princip klar här, eller jag har virkat upp garnet och vi är nu uppe i 150 cm på längden, vilket jag absolut tycker räcker. Så vi ska bara avsluta här. Jag gör min allra sista stolpe här och sen ska jag bara klippa av och dra igenom här. Och det enda som återstår sen är ju att dölja början och slutet.
Så nu är vi alltså klara med det här projektet. Jag är väldigt nöjd själv. Ni får gärna skriva i kommentarerna och berätta vad ni tycker. Och berätta också hur det gick, om det var så att ni följde min lilla tutorial här. Det var allt för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses i nästa video.